Tjena, det här är vuxen mannen för flockar 2023. Gör min nya egna YouTube-kanal. Just det. Idag är söndag. Datum är 23 februari. Just det. Det började säga om det. Jag har tittat till det fotboll och så. Det är jättekul. Det är så. Vi åkte med familjen och så. Vi käkade lunch där. Just det. Men det är mycket så trevligt. Och så nu. Jo. Jag käkade det här middag och så. Pasta gratäng och så. Och ja. Här är det mitt göm. Nu ska jag missa lite så nu. Ja, det också. Men här är mitt hem eller så. Ja. Jo, nu ska jag prata om prenumerater nu. Nu ska jag prata här nu. Nu fick jag 464 nu. Just det. Det är 464. Det är ganska bra ändå. Det är toppen. Det är toppen dag. Toppen vänner. Så. Jag gillar er. Det är också jättemycket som jag vill. Men det vill säga, jag behöver 469. Jag vill jag uppskatta, jag vill på min YouTube. Och det också, alltså måste ni kan lova med det om ni kan göra det till mig om nätkar så. Ja. Kan ni så snäll skicka alla från 469 länkar vänner till mig. Ja, jag behöver nu snäll till mig. Men alltså jag är alltid snäll med er nu i kanalen här. Just det. Det är jättebra. Vad han kan göra. Ja. Och ett till. När det passar på att. Och ett till. När det passar på att. Göra. Ja. Någonting är det som. För jag är det så. Och prenumerera. Och det är mycket som jag vill om det här nu. Jag önskar att jag ska vara ett under tio prenumeranter. Jag önskar vad det är om jag vill ha det till mig. Ja. Gör bara om mycket fler till mig så. Och fler till mig uppe också. Och gillar här också. Och ett till. Häng med lite om den här kanalen. Eller se här också. Ja, det är bra. Nu ska jag lägga ut den på här nu. Klippet nu. Ja, det är bra. Så, avfrån. Så. Ja. Vi ses då. Vi ses på måndag. Det är samma jobb. Just det. Nu ska det söndagsmys lite så.
jag säger Leif och Billy nu. Ja, så här, nya säsongen nu, just det. Så puss och jag till det. Sök på mig till Miss Flock. Sjuka universitet också. Glöm inte om media prenumeratet till mig också. Just det. Nu har vi rumplat om nu. Och nu måste ni kan göra för alla ut 469 nälkade vänner. Ni kan göra eller kanske inte så. Ja. Ni kan fråga det som du vill så välja ut till mig så. Ja. Nu kan du bestämma vad ni vill göra. Länkar eller så. Ja. Gör bara länkar nu. Tror jag som lite. Ja. Det är bra. Gör bara nu länkar. Det ska vara 469 ska ha till mig. Och sen kommer över till 100 000 till mig. Ja, det är bra. Och det ska vara 100 till mig. Ja. Kanske inte. Jo, det är med 110. Nej, men ett 110 prenumeranter till mig. Nu kan du göra lite på. Nu kan du göra om nu. Inte direkt eller som jag vill. som jag har bestämt för er också. För er också bestämma mig också. Det är jättebra. Gör bara nu till mig. Här kanalen. Nu den här kanalen, här måste ni glada för det. Så, det är bra. Ja, tja, puss och kram, hej. Jag älskar er och är till. Härlig, det måste jag säga. Ha det bra, så trevligt söndag kväll är allopa mer eller något så. Ja, det är bra. Tja, puss, hej.